framför. Om det är grus eller is han drar iväg på. Ja, grus. Då är det launch. Vad sa du? 60, krön, ja. 60, vänster, 4. Ja. Och vi går 0 igen. Dratt i kvar. Tio, kom igen nu. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. 60, krön 60, vänster 4, 80. Höger 5, ny för 2, plus över krön. 60. Vänster 5, 50. Krön håll höger 50, vänster 5, höger 3 minus, 40, vänster 2 över krön, 80, vänster 3 plus, 120, höger 3 minus öppnar, halvlång över krön, 50, vänster 2 plus lång, 80. Jag tror plus lång här, 80. Krön höger 2 plus 50. Höger 4 minus 80. Litet krön 40. Höger 5 minus. Över krön 40. Vänster 4 minus 350. Vänster 4 minus. Öppnar halvlång över krön 50. Höger 6 100. Krön 80, vänster 4 plus 60. Vänster 5 över krön 60. Höger 6 över krön 60. Höger 6 över krön 80. Vänster 2 plus 40. Höger 2 håll in i krön, vänster 3 minus. Höger 4 plus över krön 80. Höger 4 minus. Extra lång 20, vänster 2 minus. 40. Vänster 2 minus här. 40. Höger 2, 120. Höger 3 minus. 50. Vänster 6. Till höger 5 plus över krön lång. Till krön 150. Easy vänster 5 över krön 40. Höger 3 minus. Till vänster 3 minus. Vid lada. Vänster minus är 80. Höger 3, 40. Vänster 3. Öppnar över krön 100. Höger 5, 50, vänster 6 över krön 100. Höger 4 plus 30, vänster 2 plus 150. Vänster 2 plus 60. Höger 4 plus. Öppnar och nyper 4, 50. Höger 2 plus nyper 60. Höger 2 plus nyper 60. Vänster 2, 50. Vänster 4, 50. Höger 5. Till vänster 4 minus över krön. Halvlång. Höger 4 plus över krön. Okej, 300. Vänster 6 över krön, ner 60. Höger 4 plus 100. Höger 6 över krön, 180.
Vänster 4 minus, smalt 60. Höger 4. 120. Grön 120, höger 3 minus, halvkort 40, vänster 2 plus halvkort. Vänster 2 plus halvkort här, 250. Vänster 4 minus, 50, höger 5 över grön, easy 40, vänster 2. Easy 40, vänster 2 här, 80. Höger 3 minus, 30, vänster 4. Halvgång, ny för 2 minus i vägskäl. Ny för 2 minus. 40, hårnor höger plus. Hårnor höger plus här nu. Halvlång, öppna halvgång, ny för 4, 150. Vänster 3. Vänster 3 här. Kort höger 4, över krön. 50 krön till hårnor vänster. Hårnor vänster här. 80. Höger 2 minus, smal bro, 40. Vänster 2 plus, i vägskäl. Öppnar och kniper 3 över krön. 60. Höger 4 plus. Höger 4 plus här, över krön. Vänster 5. Höger 6, kniper 4, 200. Vänster 5, 80. Vänster 4 plus, 120. Höger 2 plus. Höger 2 plus här. Över krön. Öppnar 50, vänster 3 plus. Vänster 3 plus här. 80. Krön 40, höger 3 plus. Kort vänster 4, 50. Höger 3. Höger 3 här. Vänster 4 plus över krön. 50. Höger 5, 100. Höger 3. Krön vänster 2 minus. Lång. Vänster 2 minus lång här. Öppna 50. Vänster 4 över krön. Halvkort. 30. Höger 3 minus. Lång ny för något. 60. Höger 4 minus. Höger 4 minus här. 50, vänster 4 minus 40. Vänster 4 minus 40, vänster 4 plus över krön, håll in, 50. Höger 3 plus. Höger 3 plus här, vänster 3 minus halvlång. 60. Höger 5, ny för 4 minus, sten in över krön, 100. Höger 2. Höger 2 här, 60. Krön 150. Höger 5 plus över krön, okej. Okay. 120. Höger 4 minus. 120. Vänster 2 minus. Vänster 2 minus. Var det här? 100. Höger 5. 60, vänster 6 över krön, 40. Höger 2 plus. Höger 2 plus här, 60. Vänster 2 minus, håll in över krön, halv lång. Till höger 3 plus, öppnar 80. Höger 2 plus, över krön 60. Krön 60, vänster 2 minus, 120. Vänster 2 minus här, 120. Höger 4 plus, nyper, krön omgående, öppen höger 1 vid granar. Öppen höger 1 här nu. 60. Vänster 4. 120. Vänster 2. Lång. 60. Höger 2 minus. Vänster 3 minus, öppnar, över krön, 200. Vänster 3 plus, 60.
Vänster 3 plus här nu. 60, höger 3 plus. 80. Höger 2 här, höger 2, höger 2. Vänster 5 plus över krön. Ner 80, vänster 3 minus, öppna lång. Och nyper 3. Och nyper 3. Till höger 2 plus. Bort vänster 4 plus. Höger 5. Höger 5 minus. Easy 40, höger 4. Vänster 2 plus. Höger 4 här också, vänster 2 plus. 80. Höger 2 plus. 60. Kort vänster 4, 50. Höger 2 minus i vägskäl. 30. Vänster 3. Lång. Höger 5. 50, vänster 5 över krön. 150. Krön ner 60. Höger 3 minus, lång över krön, 120. Kort vänster 4 plus. Till kort höger 4 minus. Vänster 4 minus, halvlång 80. Vänster 4 minus, lång 60, höger 5, 100. Höger 2 minus, höger 2 minus här. Öppnar åt 9 för 4. Till vänster 3 minus. Till höger 6, 120. Höger 4 över lyft 40, höger 6, 40. Vänster 2 plus. Öppnar lång. Och 9 för 3. Alltså 2 plus är nu lång och 9 för 3. Till mål. 150. Det var bra attack. Tyckte du det? Ja, tycker jag. Många svänger som hängde i jävligt gott. Ja. Men det gick nog jävligt varm i slutet, va? Ja. Det kändes.